Trots den djupa lågkonjunktur som vi gick igenom förra året så steg ett globalt aktieindex med 15%. I år väntas världsekonomin växla upp tack vare flera effektiva vaccin mot coronaviruset. Men det betyder inte att börsuppgången också kommer öka takten. När det gäller börsen så är den framåtblickande och det betyder att det som börsen speglar just nu, det är vad man väntar sig kommer hända om 6-12 månader. Marknaden har alltså prisat in ett ganska ljust scenario för tillfället. Att marknaden prisar in en ljus framtid, det syns inte minst på att värderingarna på aktiemarknaden för tillfället är höga. Några saker som allt fler räknar med ska ske är bland annat att vi framgångsrikt ska lyckas massvaccinera befolkningen så att vi har en flockimmunitet till nästa höst. Det betyder i så fall att vi kan återgå till ett mer normalt liv och inte behöver stänga ner ekonomin på samma sätt. Därför så kommer vi kunna ta igen all uppdämd konsumtion som vi missat under krisen och det ger tillväxten i världen en skjuts. Dessutom så räknar man med låga räntor och hjälpsamma centralbanker. Så här kan det förstås bli, men det finns alltid en risk att det händer någonting som förändrar framtiden och prognoserna. Det finns några saker som skulle kunna förändra de här ljusa prognoserna ganska väsentligt. Det ena, det är om det tar längre tid att vaccinera fram en flockimmunitet än vad marknaden räknar med. I så fall så dröjer det innan vi kan gå tillbaka till ett mer normalt liv och det kommer tynga både tillväxten och bolagsvinsterna. En annan sak det är om inflationen faktiskt skulle börja skjuta iväg uppåt och räntorna stiger. När värderingarna är höga så är aktiemarknaden ganska känslig för stigande räntor. Även på kort sikt finns det förstås risker. Här och nu så är pandemin allvarlig och restriktionerna kan göra att tillväxten bromsar in. Dessutom så tycks alla vara optimister och det är faktiskt en risk i sig för det gör marknaden mer känslig för dåliga nyheter. Trots att värderingarna är höga och att det alltså finns ett antal risker så är vi ändå positiva till börsen under 2021. Men vi väntar oss att uppgången blir förhållandevis dämpad eftersom mycket positivt redan är inprisat. Som sparare så gäller det att ha realistiska förväntningar på avkastningen och en lagom risknivå i portföljen så att man kan sova gott om natten. Om du vill veta mer om vilka sektorer och vilka aktiemarknader vi ser högst potential i under året som kommer, besök nextconomy.se där du hittar flera fördjupande artiklar och poddar. Vi ses!